Jag ringer Björn Lund på Uppsala universitet, Svenska nationella seismiska nätet, SNSN. Ja, det är Björn Lund. Hej, Martin Stensö heter jag. Hej. Jo, jag försöker hitta lite information om skalvet, tsunamin 2004. Ja. Och jag försöker hitta om det var någon efterskalv, men jag kan inte hitta det förrän typ 4 eller 6 år senare. Jo, och det var ju en jättestor jordbävning, så att det bör ha varit oerhört mycket efterskalv efter den. Ska vi se, vart kan vi... Det finns ju ett center som heter The International Seismological Center, ISC. Och de samlar in data från hela världen över jordbävningar. Så de har, där kan man söka på tidsperioder och områden. Så där skulle du kunna hitta alla efterskalv som är registrerade av. Okay. I alla fall de både globala och till viss del lokala seismiska nätverk. Men är det inte lite märkligt att det inte finns någon nyhetsrapportering om det? Eller är det bara jag som är dålig på att söka? Ja, det vet jag inte. Alltså, det är ju så länge sedan nu, så det minns inte jag. Men det måste ha varit efterskalv som var liksom över magnitud 6, utan tvekan, när det var så stort och förmodligen ännu större. Mm. Ja, men, alltså att jag vill bara utesluta, för att det har ju varit massa rapporter om att Putin har någon sån här tsunami-atombomb. Ja, just det. Och den skapar ju samma effekt då, kan man ju säga. Och, ja, just... Ja, ja. Och epicentrum 2004 var ju precis utanför Indonesien i en punkt. Alltså epicentrum är ju, som vi definierar det från seismologin, så är epicentrum, det är den punkten där jordbävningen börjar. Sen vet vi att jordbävningen 2004 skedde på en sprickzon som var över 120 mil lång. Ja, den sänkte en hel kontinentalplatta en meter, eller vad var det? Var något sånt? Ja, men precis. Den ena kontinentalplattan gled upp över den andra kontinentalplattan i ett område som var ungefär 120 mil långt och en 10 mil brett. Mm. Så jordbävningen i sig skapades liksom på hela den här ytan som rörde sig. Mm. Och när man pratar om epicentrum eller hypocentrum, då är det bara platsen där jordbävningen börjar. Sen spred sig ju skalvet då över hela den här jättestora ytan. Mm. Och det var att ytan var så stor som gjorde att tsunamin blev så stor. Ja, det var så mycket massa i det vattnet som flyttades då. Ja, precis. Och det var så stort område på havsbotten som höjde sig liksom, och därmed skapades tsunamin. Mm. Jag tänkte bara att jag skulle se de datan på dem. Men Sverige har inga sådana register alltså? Alltså vi sparar inte sån jordbävningsdata från andra länder, i och med att det finns internationella databanker liksom. Så det är ingenting som vi har här. Tar det mycket plats eller sån data? Ja, precis. Ja, och det blir ju så oerhört många, i och med att det är tusentals skall per år liksom, så det skulle... Så mycket plats skulle det väl inte ta, men det är lite för mycket för oss att hålla reda på, för då vill man också ha bra data liksom, så att man är säker på att de lokaliseringar man har faktiskt är riktiga. Så därför så är den här ISC, om du söker på ISC Seismology, då kommer du till den webbsidan, så där kan du... Ja, jag hittade den nu när jag sökte precis nu. Man är lite skeptisk mot alla såna här globala organisationer, så jag tänkte om man kunde, för som jag förstod det så mätte man, det går lika bra var man än befinner sig på jorden och mäta över hela jorden, man kan pinna in exakt. Ja, det är inte riktigt sant heller, för att ju närmare man är desto bättre får man ju punkten eller den platsen där det har inträffat. Vi här i Sverige med vårt seismiska nät så ser ju vi alla jordbävningar runt hela jorden som är större än magnitud 5 ungefär. Mm. Men vi får ju inte särskilt bra lokalisering, utan vi kan ju ha 30-40 mils fel i våra lokaliseringar, man bara använder vårat nät. Så därför så
använder man sig av så mycket mätstationer som möjligt och gärna i närheten. Okej, okay, man triangulerar alltså? Triangulerar, ja precis. Då vi tar in data här, numera i realtid så tar vi in data från 350 mätstationer över hela världen för att kunna göra bra lokaliseringar liksom, och var skalven har skett. Men det är bara de ISC som sparar register? Nej, men de är de bästa. För dit rapporterar vi och alla andra seismiska nätverk i världen in sina data. Mm. Så det är absolut den bästa källan till lokalisering och antal jordbävningar och magnitud. Sen kan du också gå till den amerikanska geologiska undersökningen, USGS. Mm. Deras webbsida heter earthquake.usgs.gov, som är government. Mm. Och de har också databaser, så där kan man också leta upp. Där kan du liksom ha en karta, man kan zooma in på vilket område man är intresserad av och sen tala om vilken tidsperiod så får man upp. Tror att den är enklare att hitta där, så att man inte ägnar fyra timmar åt det? Precis. Det är lite snyggare webbgränssnitt. USG.gov. USGS.gov. Ja. Ja, men jag provade. Jag är lite intresserad av så här geopolitik, och då 2004 då var ju Bush president, och det här det är väldigt intressant geopolitiskt, just det området där då vid Indonesien och vilka länder som drabbades av flodvågen. Och sen när man tittar på återuppbyggnaden också, hur mycket pengar väst pumpade in i de länderna. Alltså det var 450 miljarder bara från UNHCR, tror jag. Så att den medförde ju stora politiska förändringar, tsunamin, kan man ju säga. I alla fall, det är inte för långt att gå. Men om den var, precis. Om den var skapad eller inte, det är ju bara en teori jag har. Ja, och det är ingen tvekan om att det är en jordbävning, kan jag säga. Ingen tvekan överhuvudtaget. Så som det datat ser ut som vi har mätt upp runt jorden, så är det inte någon som helst tvekan om att det var en jordbävning. Nej. Vi har ju data på kärnvapensprängningar ända tillbaka sedan 50-talet. Liksom. Mm. Och större kärnvapensprängningar är väldigt lätta att se skillnad på det och en stor jordbävning, just på grund av vilka vågor som skapas i jorden, alltså inte i vatten, utan de här skakningarna som går genom hela jorden är oerhört olika på de stora. Det är lite svårare med små kärnvapen, så att det här i Nordkorea var det mycket diskussioner när de började spränga. Mm. Men ett stort kärnvapen är liksom en solklar skillnad. Ja, men det vore kul. Det var därför jag ville se på efterskalven och så, för jag är ju bara lekman. Jag kan inte. Så det hade varit synd att ni inte sparade det där. Men jag får väl lita på USGS då, .gov. Ja, men det. Eller också så bor du på ISC, de är ju i England, så att det är i alla fall ett annat land. Jo, men det är lite sådär som om man söker på klimatet på IPCC, då känns ju inte det riktigt sådär trovärdigt. Men det är bara jag som ifrågasätter sådana här globala organisationer, att de trixar med sanningen ibland. Men det vet jag inte heller, det har jag ingen bevis för heller. Precis. Ja, men jag kollar. Tack för hjälpen. Absolut. Mm. Tack, hej. Jag skulle ju kunna, om du kan ju mejla mig så kan jag göra en karta åt dig också om du har lust. För det är inga större problem. Vadå en karta? Över efterskalven, vart de skedde. Liksom, så att man, där kan man ju se väldigt tydligt hur efterskalven sker längs den här. Ja, du har den datan? Ja, jag har inte den datan på en databas i Uppsala, men jag kan ju ladda ner den från olika platser och göra en karta om du vill. Men du ska säkert kolla själv, det är nog bättre. Ja, nej, men du, jag tar ju all hjälp jag kan få. Vad ska jag mejla då? Bjorn.lund. Mm. Snabel av geo. L-U-N-D-H eller D? Inget H, bara L-U-N-D. Mm. Geo. .u.se. Ja, men då mejlar jag. Mm. Trevlig helg. Tack. Detsamma. Hej. Tack för att ni tittade. Stötta kanalen. Swish 0735 30 95 07.
eller paypal.me/martinstenso.